landningen, att hitta kraften och att klara av att hålla kraften på rätt sätt. Inte ösla någon energi, vare sig på nedtag eller upptag. Jobba med andningen. Utlåsningen, linje, handled, armbåge, axel, höft, knä och fot. Allt ska vara i en linje för att få ett godkänt lyft i det övre läget. Killarna jobbar med högt tempo. Energi, behövs energi. Det är 8 minuter kvar. De ska hålla hela vägen. Klockan 17.00 här på scenen kommer vi ha The Reward för utfört arbete. Flera av killarna jobbar för sin rank. Så hög rank som möjligt. Starka för sin kroppsvikt.